Hej! Det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en genomgång av uppgift 5 på kursen. och Vi jobbar vidare med material. Ta och markera den andra sfären. Och den har ju inget material. Istället för att klicka new så klickar vi på den lilla ikonen på sidan om. Här öppnas det en lista med alla material som finns i scenen och just nu är det bara rough blue som vi skapade i den förra videon. Det är bara den vi har. Välj den. Nu är rough blue materialet kopplat till båda de här två sfärerna och det syns om jag till exempel ändrar färg på materialet så ändras det på båda objekten. Om jag vill ha en egen kopia av det här materialet då kan jag klicka på den här knappen. Den här knappen visar hur många användare som är kopplade till det här datat då, rough blue-materialet. Och just nu är det två användare, de här två sfärerna. Om jag klickar på tvåan här då skapas det en fristående kopia. Nu kan jag ändra på bara det här materialet utan att det första materialet ändras. Byt namn på det här till Glossy Blue och dra ner roughness från 1 till 0. Ser ut så här. Och vi tar och renderar och då ser det ut så här. Och Vi tittar lite närmare på den här glansiga sfären så ser vi att den huvudsakliga skillnaden mellan de här två materialen det är den här ljusa punkten. och Det är en högdager eller en highlight. och Det vi ser här det är reflektionen ifrån ljuskällan i den här scenen. Vi har ju en ljuskälla och den är av area-typ och den är kvadratisk och ligger Ungefär rakt ovanför de här sfärerna. Och I ett reflekterande material så syns ju speglingar av den omkringliggande världen. I vårt fall så består den omkringliggande världen bara av den här AERIA-lampan och sen utav World-nodens färg och den är svart. Så därför är det liksom svart som inte reflekteras någonting och sen är det den här ljusa lampan. I nästa video där ska vi lägga till en bildfil och då kommer den att synas i reflektionerna. Så vi ses i nästa video. Tack och hej!